Jag är från rymden. Tjena, singer. Vi får lämna och spela lite padel. Första. Tostan i mass. Och utomjordingar. Jag är faktiskt en hybrid. Ugglor. Oh my god. Ugglor. I? Mossen. Mossen. That must have looked good. Fine, give me one of those rings. Welcome to my pool. Jaså? Så går det som en liten...